Det är i, eller jag ska säga i tisdags så var vi här och då pratade vi om Document Object Model. Och som av en händelse så står vi här även idag torsdag. Och några göteborgare som tyckte det var kul i alla fall. För idag så ska vi nämligen prata om händelser, eller på engelska, events. Det här är den andra nyckeln till att på riktigt kunna börja skriva applikationer nu då. Som vi har sett hittills så har vi varit väldigt fasta i att följa ett visst programflöde uppifrån och ner. Det är det ni har gjort egentligen i alla program ni har skrivit hittills. Ni har börjat på rad ett och så har ni följt era program till slutet och sen när programmet har exekverat så har det varit färdigt så. Men nu ska vi börja ändra på den där modellen som ni har börjat bli bekväma vid. För ni får inte vara bekväma för länge utan när man börjar känna sig lite sådär. Ja, nu fattar jag det här. Då kommer vi och så kastar vi på er nya grejer och det är det vi tänker göra idag. Såklart. Sen kommer vi att bygga ut det där lite nästa vecka också. Då kommer vi att prata om något som heter asynkron programmering och asynkron anrop. Vilket ytterligare det hänger ihop med det här men kanske komplicerar saker och ting lite ytterligare. Men sen efter det blir det inte värre. Sen har vi på något sätt nått djupet i svårighetsnivå. Sen kommer vi bara att börja bredda oss istället. Så ha förtröstan, det blir liksom inte jättemycket värre nu. I alla fall inte i denna och nästa kurs. Men med det sagt. Hur var det jag skulle göra? Med det sagt så ska vi titta på det där. Då jag väntar här på att Mats ska byta också så att skärmen syns. Det är det jag väntar på. Det verkar inte gå jättebra just nu. Jo, titta. Nu så. Vi ska titta på det här. Eventdriven programmering eller händelsedriven programmering eller händelser. Vi kommer att titta på de här bitarna idag. Bland annat hur ska vi hantera det här. Saken är den att, nu tog jag inte med den här tjocka boken jag visade förra gången. Men jag satt och bläddrade lite i den för att se hur de tar upp det här. Och det är en väsentligt stor del av den boken handlar om det jag kommer att prata om idag. Det som kan vara lite olyckligt om ni nu har köpt den är att där behandlar man egentligen alla sätt man kan jobba med händelser från nästan Internet Explorer 5 och framåt. Och det här är ett sånt här område som har varit ganska bökigt en gång i tiden. Man var mycket så här fix och tricks för olika webbläsare och att saker och ting hanterades olika i Netscape-grenen och i Microsoft-grenen. Idag är det inte så. Idag är det väldigt, väldigt rätt fram och jag skulle kunna spara många slide idag genom att bara egentligen presentera exakt vad ni ska göra. Saken är den att när ni kommer att börja leta på nätet och titta i annan kod så kommer ni att stöta på en hel del av de här äldre sätten att göra saker och ting på. Så jag kommer ändå visa några av dem. Jag kommer inte att ta alla. Jag kommer att skippa vissa som jag tycker är lite onödiga nu. Men jag vill ändå på något sätt visa på lite best practices och lite saker ni ska försöka undvika och också varför. Vi kommer att titta på något som heter eventdelegation. Vi kommer att titta på timers, alltså den här möjligheten att kunna göra någonting med vissa intervall eller tala om att efter si och så många sekunder så ska någonting hända. Det kommer vi att kika på med. Vi kommer att prata om något som heter syntetiska event, synthetic events. Det hänger ihop med det jag pratade sist på förra föreläsningen om det här med custom elements. Hur man kan skapa sina egna händelser. Men det är svårt att ta till sig innan vi har gått igenom idag. Så det kommer mot slutet. Och sen kommer vi också att titta på ett extremt viktigt koncept när det kommer till att förstå hur JavaScript fungerar, speciellt om man kommer från andra språk som Java och C-sharp. Att förstå hur concurrency-modellen eller samtidighetsmodellen fungerar i JavaScript. Alltså vad händer när vi har mycket kod som ska köra samtidigt? Kan det köras parallellt? Vad händer om vi får konflikter och sådär? För att förstå det så måste man förstå det som heter eventloopen eller händelsekön eller eventkön. Den har lite många olika namn. Men den kommer jag introducera på slutet. Den kommer vi att inleda med nästa föreläsning. Bara för att ni ska vara lite pigga då. Så då vi kör den dubbelt för den är så viktig. Och jag skulle nog vilja säga att en sak jag har märkt under årets lopp. Studenter som förstår det konceptet har väldigt mycket lättare att skriva bra och
enkel kod som är lätt att förstå. Så att förstå teorin hur JavaScript funkar bakom ytan gör alltså att ni har mycket, mycket lättare att producera den koden också. Så försök lägga lite tid på det, och jag har också lite referenser som ni kan läsa på kring det. Som jag sa tidigare, nu ska jag försöka rita, och jag har inte riktigt kommit på hur jag ska lösa detta på ett snyggt sätt ännu. Kan jag... Är det någon som vet hur man får fram... Så kan jag. Kan jag stänga ner den? Nej, jag vill inte ha den framme. Bort med dig. Hur gör det? Där kanske. Man får stå för ett fall allt. Ja, jag testar mig fram lite. Annars får de göra så då. Min tanke är nämligen att jag ska rita lite idag. Och jag har inget jättebra verktyg för det. Så jag får göra så här. Och sen får jag göra så. Så får jag klippa ut det jag vill rita på. Så ni ser det där bra. Så kanske. Zooma in lite. Det här kommer ju ta tid om jag ska göra detta varje gång. Men. Så. Vad vi ser här är en kraftigt inzoomad version av en webbtjänst som ni alla är någorlunda familjära med, eller i alla fall vet vad det är. Och sen så har vi lite programkod här på högersidan. När ni har skrivit era program numera så har ni börjat här någonstans. Och så i princip har ni kunnat följa era program så här uppifrån och ner. Här har vi en funktion och så gör den detta och detta och detta och detta och detta och detta. Ibland så kan det ha hänt att oj, här kommer ett funktionsanrop. Då får jag liksom gå in någon annanstans och så får jag titta på koden som är där. Och sen så kommer det att returnera och sen fortsätter den. Och sen tog helt plötsligt koden slut och så är det inte mer med det. Och vill ni testa det här igen, vad gör ni då? Jo, då startar ni om programmet och så kör ni det igen. Typiskt är att tänka på det här kortspelet som ni gjorde. Det funkar ju så. Vi hade ju ingen användarintegration där, eller interaktivitet att användaren skulle in och skriva en massa och sådär. Vissa av er har byggt in det där ändå, men det var ju absolut inget krav. Utan vi fokuserade helt och hållet på att starta programmet så sker en körning. Vill ni ha fler spelare, då gick man in i konfigurationsfilen eller i någon av kodfilerna och så ändrade man antalet spelare och så körde man allting igen uppifrån och ner. Men om vi tittar tillbaks på då till exempel den här webbtjänsten här, så händer det ju så mycket mer. Det är inte bara så att ni går in på den och så konstaterar ni att ni har ett flöde av nyheter till exempel och så är det bra med det. Och vill ni ha nya nyheter, då laddar ni om sidan. Det är inte så ni gör, utan ni går ju in på den här webbtjänsten och sen förväntar ni er att saker och ting som händer kommer att dyka upp också bakom, eller dyka upp för användaren eller för er när ni är där inne. Nya nyheter. Om någon gör någon friend request till er så boop, ploppar det upp som en liten röd bubbla och så kan ni klicka in er på den och sådär. Ni räknar med att det här kommer till er dynamiskt och det är det vi ska titta på nu då. Så, då... just det, hur gör jag här nu då? Boom, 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 boom. Så istället för den här modellen vi hade så har vi en liten annan modell. Då kan det vara så här till exempel att användaren klickar på den här knappen här uppe. Då behöver vi på något sätt tala om att när användaren klickar på den knappen, då ska den här koden köras. Bryr inte om vad det står här, för det är bara skitsamma. Om det kommer en ny nyhet från en server här borta, här kanske står en server där det som trycker ut någon nyhet till webbläsaren. Ja, då måste vi ha någon kod som hanterar det där. Kör den sådär. Och sen skjuter in kanske nyheten på sidan så att det händer någonting. Vi behöver alltså hela tiden ligga och lyssna på händelser som inträffar. Det är liksom så centralt när det kommer till att bygga den här typen av webbapplikationer. Så det är det vi ska titta på. Hur man skapar sådana här händelser och hur man lyssnar på dem. Det finns då ett antal saker som kan hända i webbläsaren. Det är inte bara som så att det är att användaren klickar på någonting som kan hända, utan det här är, jag vet inte hur många olika typer av händelser som finns inbyggt, men det är ju hundratals, säkert fler redan från start som man kan ligga och lyssna på och vänta på. Det kan vara att användaren scrollar med mushjulet, det kan vara att användaren lämnar sidan, det kan vara att användaren trycker ner musknappen, släpper upp musknappen, klickar, dubbelklickar, skriver något på tangentbordet. Vad som helst kan ni ligga och lyssna på. Och det är sånt som jag då kallar user initialized events, alltså användarinitierade event. I mångt och mycket är många av eventen användarinitierade på något sätt. Men här tänker jag snarare alltså att vi väntar på att användaren ska göra någonting. Typiskt skriver på tangentbordet, scrollar, stänger ner applikationen, gör något sånt här tydligt.
Sen har vi de som också är, eller som vi kallar webbläsare, initierade händelser. Här kan det vara till exempel att sidan har laddats. Ni kanske vill vara säkra på att hela sidan har laddats innan ni gör någonting. Då kan ni be webbläsaren helt enkelt tala om för er att någonting har hänt när eller tala om för er när sidan har laddats. Det kan också vara att ni har många skript som samlas på er sajt. Då kan ni vara lite intresserade av om någon annat skript är inne och pillar i domen någonstans. Alltså kanske ändrar ordningen på listelement eller någonting. Då kan ni be webbläsaren tala om för er när, alltså ert skript tala om när det har hänt, när någonting är förändrat. Så det finns lite sådana här doom changed finns bland annat då, eller dom changed. Nätverksevent också är väldigt intressant, det kommer ni att jobba mycket med såklart. Det är ju det här typexemplet, ni ligger och väntar på att det kommer något från en server någonstans, att ni får innehåll skickat till er. Och när det där innehållet kommer upp i webbläsaren, då blir ni intresserade av att få reda på vad var det för innehåll som kom så att ni kan göra någonting med det. Lägga ut ett meddelande till användaren eller göra någonting annat med den datan som kom. Och sen har vi den här sista då, syntetiska event eller synthetic events. Kan vara lite svårt att hitta information kring det eftersom det är relativt nytt. Det hänger ihop med det här med custom elements och det är ett sätt er att skapa era helt egna event som inte redan finns inbyggda så att säga. Det är liksom steg två i den här processen. Det första och viktigaste steget är att helt enkelt kunna hantera och jobba med de event som finns i webbläsaren och kan triggas av webbläsaren. Och sista steget är att vi ska kunna skapa våra egna också. Och det blir ganska naturligt när vi kan skapa våra egna komponenter i webbläsaren att de komponenterna kan hitta på egna event också. Det kan ju vara saker man kan göra med de här komponenterna som ni har skrivit. Och observera att jag pratar om komponenter nu. Och det är lite som jag sa förra gången. Det står ju här då, your custom events. Och det där hänger tätt samman med custom elements. Som är en del i det här att skapa webbkomponenter. Då. Så allt det där hänger ihop. Ska jag ta det nu? Ja, men jag kan ta det här. Jag och Mats var syndade lite idag. Vi gick till McDonald's för vi hade helt enkelt jag hade ont om tid för att hinna till den här föreläsningen. Annars kanske jag hade gått till något bättre ställe. Men McDonald's kan vara ganska trevligt ibland. Om inte annat så kan man ju fundera lite på hur de har byggt om. Och egentligen alla hamburgerrestauranger har byggt om de senaste kan det vara 5 åren eller 5-årsperioden. Ni kommer ihåg den tiden tror jag allihopa när man gick in på en snabbmatsrestaurang och så ställde man sig i kön. För det var ju kö till en kassa, eller hur? Så står det någon där. Och om vi nu hårdrar det lite, de effektiviserar ju det här lite då, men om vi hårdrar det där liksom exemplet så går man fram till kassan så beställer man. Ja, vad händer då? Jo, då så lägger de in det här i systemet och så ser de som står och gör burgarna. Ah, okej, ska jag ha den här och den här och den här burgarna. Och så börjar de laga de här hamburgarna. Det tar lite tid och så här och sen lägger de fram dem och så kommer det pommes och så där. Och så under tiden kanske om man är lite smidig så kan man ju betala. Det kanske är bra att göra det under tiden hamburgarna görs i alla fall. Men ganska liksom så här, man står och väntar. Och vad händer? Jo, vi har en kö bakom. Den växer ju lite sakta men säkert. Till sist så får jag mina hamburgare och pommes och så kan jag gå och sätta mig, eller hur? Och så kan nästa person i den här kön serveras eller expederas då och så får du göra oss. Ganska, egentligen när man tänker på det, en ganska oeffektiv modell. Så, alltså om man ser tillbaka. Men så funkar det ju väldigt, väldigt många år. Visst, den effektiviserar de lite att när hamburgaren tar lite tid då får man gå och ställa sig vid sidan och så bär de ut hamburgaren. Men man är ändå rätt så låst. Man står där vid kassan och väntar på sin hamburgare. Hur har de gjort nu då? Jo, och det är väl McDonald's främst som kanske har kört det här. Då. Det finns andra hamburgarkedjor, jag säger inte det. Men nu tar jag McDonald's som exempel. Jo, ni vet man går fram till en skärm va? Och så finns det massvis med skärmar så beställer man där. Kan man nog göra i appen också kan jag tänka mig. Och vad händer i slutet? Man beställer vad man ska ha för hamburgare så står det. Nu håller vi på att tillverka din hamburgare. Ja, ta en sån här fin nummerlapp va? Som det gäller, sån här bordsplaceringsskylt. Då står det 63 där. Skriv det numret här, då skriver man in 63 sådär, på den här skärmen. Vad gör man? Jo, sen tar man sin sån här bordslapp och sen går man och sätter sig vid ett bord. Och så sitter man och pratar eller man sitter med telefonen och så sitter man och gör någonting. Och helt plötsligt så kommer någon ut med och sätter maten framför er och så kan ni börja äta. En väldigt smidig modell för den sparar ju på er tid ganska mycket, eller hur? Istället för att ni ska stå i kassan och bara vänta sådär, så
kan ni gå och sätta er vid bordet också, då är ni tillkallade när era hamburgare är klara. Det är precis så ni kan tänka kring det här med händelser. Så vi ger på något sätt, alltså i det här fallet så är webbläsaren det McDonald's. Så. Och ni som beställer hamburgare, det är ni som sitter och skriver er kod. Ni talar helt enkelt om för webbläsaren att ja, jag vill veta, eller jag vill ha det här av dig. Jag vet att det inte är färdigt ännu. Det kommer säkert att dröja ett tag. Men här, jag ger liksom ett nummer till. Eller jag får ett nummer kan vi säga då av webbläsaren här 63. Så att vi kopplar ihop oss på något sätt. Så kan webbläsaren sen kalla på min kod när det är dags att köra den. Och det där numret eller den där liksom kopplingen mellan webbläsaren och er kod, det är egentligen det här numret som man har på bordet då. Och i verkligheten när vi kodar så är det egentligen en referens. Vi ger en referens till en funktion i vår kod som ska köra. Så vi talar om för webbläsaren, kör den här koden när det är redo, det som vi har bett webbläsaren att göra. Och det där vi har bett webbläsaren att göra, ja, men det skulle kunna vara att vi ber webbläsaren säga till oss när användaren klickar på något speciellt. Eller vi ber webbläsaren säga till oss när vi får data från servern. Eller vi ber webbläsaren säga till oss när någon annan komponent har redigerat domen. De vanligaste, om vi ska titta på de vanligaste händelserna ni kommer att åka ut för väldigt ofta, så är det att ni vill veta när användaren klickar någonstans. Ni vill eventuellt också veta när användaren rör musen. Och det är ju typiskt om ni vill kunna göra någonting som flyttas med musen. Så behöver ni få reda på när användaren rör musen. Och sen är det jättevanligt att ni behöver få reda på när ni får data från servern. Det kan vara ni skriver en chattapplikation, nyheter som ska dyka upp i ett flöde. Olika typer av sportresultat. Alltså det finns ju mängder med den typen av applikationer. Då. Så ha den där tanken om hamburgerrestaurangen i bakhuvudet. För det kommer att visa sig att den kommer att passa till ganska mycket som vi kommer att diskutera här. Kanske förenkla för att förstå lite. När vi då talar om för webbläsaren vad vi vill få gjort när någonting händer. Det är det vi ska titta på först och främst. Hur talar vi om för webbläsaren vad den ska göra när någonting händer? Det här är det kanske som man har sett. Vissa av er har säkert stött på det här. Alltifrån litteratur till olika exempel. Det här är då ett anti-pattern. Ni ska inte göra så här. Men det här är en sån här typisk grej som jag ändå måste visa er. Så att ni inte börjar göra så här. Eller så här, kommer på, åh, jag kom på ett annat sätt man kan göra. Man kan göra så här. Och så börjar ni göra på det sättet. Så jag vill bara visa och förklara varför vi inte ska göra så här. Men ni kan nog titta på den där lilla HTML-snutten och så förstår ni nog vad som händer, va? Det är ju inte konstigare än att vi har en länk och om någon klickar på länken så kommer en funktion som heter do something att exekveras. Ja, mycket svårare än så är det inte. Så vad vi gör här i princip det är att vi talar om för webbläsaren att om någon klickar på den där länken då vill vi att den här koden körs som finns i funktionen do something. Sen behöver inte vi bry oss om det med. Sen så fort webbläsaren upptäcker att någon klickar på länken, då kommer den att se till att exekvera den där koden. Det är liksom hela modellen i det här. Och kontraktet är ju på något sätt att vi talar om. Det blir lite skillnad mot McDonald's-exemplet inser jag. För att vi talar ju om för webbläsaren var vi sitter egentligen. Va? Alltså det är det vi gör. Eller ja, det gör vi. Med skärmen så talar vi om att vi sitter på 63, det där borta. Ja, perfekt. Ja, men det funkar. Det är det vi gör med den där, att tala om var vi sitter någonstans eller var vår kod exekverar någonstans. Ja, varför skulle vi inte göra så där då? Det kan ju vara bra om jag säger. Har vi exempel? Varför ska vi inte göra så? Tycker ni? Eller ja, ni kanske tycker man ska göra så. Det är ju helt fine. Någon som har ett förslag? Långsamt att ladda. Ja, det är faktiskt som så att det här, dels så kommer vi att inte kunna cacha den här koden. Den kommer att behöva laddas in för varje gång sidan laddas. Så har vi mycket kod här som ligger i den här omklicken så kommer det bli långsammare att ladda. Det finns faktiskt också, vet jag, jag vågar inte ta gift på det här nu då. Men det där är ju en sträng, ser ni. Det är en sträng med kod. Och det betyder att vi måste troligtvis köra igång en JavaScript-tolk vid sidan av den ordinarie för att tolka det där till JavaScript först och främst innan vi kan exekvera. Och det kan också ha vissa problem vad det gäller hur snabbt det här laddas. Absolut.
fler? Då kan vi inte ha fler klick, alltså vi kan bara göra det här när man klickar. Vi skulle förvisso kunna lägga, vi kan ju skriva JavaScript på flera JavaScript-satser på en och samma rad genom att separera det med semikolon. Vi har inte använt så mycket semikolon. Så vi skulle teoretiskt sett kunna lägga ett semikolon och sen do something else, semikolon, do a third thing. Så vi kan göra flera saker, men det blir lite bökigt. Däremot så måste ju alla som vill göra någonting måste ju vara med på att man måste in på den här HTML-taggen och redigera det här i så fall. Och det blir ett lite svårt kontrakt att med andra som också utvecklar kanske på samma sajt just nu. Och det hänger väl ihop med det här. Alltså, att underhålla den här typen av kod när vi nu börjar blanda JavaScript och HTML, för det är ju det vi gör. Vi skriver JavaScript i HTML-elementen. Det blir inte bra. Det är precis som med CSS. Ni ska inte skriva CSS-kod direkt på era HTML-element, för det blir svårt att underhålla. Ni kan sitta och ni läser alla JavaScript-filer och bara, jag fattar inte vad är det som gör att den här koden bara helt plötsligt körs ibland. Så visar det sig att det är någon stjärna som har varit inne och lagt ett funktionsanrop på en HTML-element. Så där, då kommer ni att svära lite. Så försök att undvika det. Den där koden kommer också köras till det globala scopet, alltså med Windows som scope istället för modulerna som ni vill. Ni vill ju kapsla in det här i moduler så ni slipper skita ner window-objektet. Det här koden kommer köras på window-objektet direkt, så det är inte heller speciellt snyggt. Så vi undviker det där. Nu skulle jag hacka mig. Ni får gärna ställa frågor. Jag ser chatten där också, så är det någonting så får ni fråga. Nu ska jag bara... Då så, hur ska vi göra det här då? Nu blir det svart. Ja. Vi ska givetvis jobba i våra JavaScript-filer, precis som vi har vant oss vid här nu då. Så vi tittar, vad gör vi här? Ja, men vi hämtar ut, och nu har jag bara satt ett ID på en A-tagg här verkar det som. Vi hämtar ut med Query Selector en referens till en A-tagg. Inga konstigheter. Inser nu att kodstanden kommer säkert gnälla på att jag använder lätt här eftersom jag inte definierar om den här, så den ska säkert vara en konst. Men det har jag inte hunnit uppdatera i föreläsningen. Men ni kommer säkert att få lite röda streck om ni skriver lätt på vissa av de här referenserna. Men det har ni nog vant er vid det här laget. Sen då, istället för att sätta det här direkt på elementet, så använder vi en metod som finns på alla HTML-element som heter addEventListener. Och den här är lite speciell, eller speciell är det inte, men det här är en viktig grej att förstå. Alltså, att den heter sådär, det märker vi också att det är V3C. Den talar om vad som händer. Lägg till en händelselyssnare. Och en händelselyssnare, det är den koden vi vill ska hända när en händelse inträffar. Så att den talar helt enkelt om att lägg till en händelselyssnare i det här fallet. Första argumentet brukar inte vara några problem. Där talar vi om vad händelsen heter. Och då finns det standardiserade namn på de inbyggda händelserna. Den här klick, den kommer ni att lära utan till. För den kommer ni använda hela tiden. Så den kommer ni att kunna utan till. Sen finns det som sagt hundratals till. De kommer ni inte att kunna utan till. Utan då vet man ju att okej, jag har behov av att se när användaren gör detta. Och så får man ju börja googla eller titta i litteraturen och se. Finns det något event som heter det? Ah, kolla, det fanns ett event som heter onScroll. Okej. Eller scroll. Ja, då kan jag lägga in scroll där istället så kan jag få reda på när sidan scrollas. Det finns massvis, tillkommer nya hela tiden också. Kompatibilitet, givetvis får man titta. I vissa webbläsare kommer vissa av de här, klick funkar ju överallt, har ju alltid funkat. Men av de nyare, lite mer speciella händelserna, där får man kanske vara lite noga och undersöka också så att det faktiskt funkar alla webbläsare. Den där brukar sällan ställa till det för er. Den som kanske ställer till det lite, det är det andra argumentet här. Och nu ser ni, vad är det där andra argumentet? Jo, det är en referens till en funktion, eller hur? Vi exekverar inte funktionen där. Vi kör inte den direkt. För då ska vi ha parenteser bakom, eller hur? Utan vad vi gör är att tala om nu, och det här är ju det viktiga då. Nu talar vi om för webbläsaren att här är referensen till den funktionen som vi vill att webbläsaren anropar när användaren klickar. Så jätteviktigt att det är en referens vi skickar vidare här och inte anropa funktionen direkt. Vi skickar en referens till en funktion som heter buttonClicked. Och då ser vi här nere, här har vi också skapat den här funktionen. Vi har en funktion som heter buttonClicked och den funktionen tar
ett, eller har en parameter. Och en parameter som man oftast, den här kan ju, det är ju er funktion, ni har ju skapat, ni skapar ju den här funktionen button clicked. Men när det är en sån här händelsehanterare så står det liksom i kontraktet med webbläsaren att vi ska ta, vi ska få information om det här eventet som har inträffat, och det tar vi ihop, tar vi emot i den första parametern. Ni kan ju döpa den här till vad ni vill. Den brukar till 99,9% så heter den antingen event eller e, bara ett e. Problemet med ett e är att det kan bli förvirrande ibland att man tror att e betyder error. Så vill man vara lite tydlig så döper ni den till event, så förstår ni vad det är för någonting. Jag har nog gjort det konsekvent här. Jag återkommer till den här sen, för den innehåller ju givetvis massa information som vi kan få reda på. Typ vilken musknapp var det användaren klickar på, var det höger eller vänster eller mitten eller vilken var det. Den typen av information får vi reda på det. Sen vad vi gör här, vi bara loggar, you click the link. Ja. Så den här koden, givetvis vad som kommer hända är, så fort någon klickar på en länk, då skrivs det ut you click the link i loggen och så händer ingenting mer. Det är ett väldigt enkelt exempel. Mm. Hänger ni med på den? Mm. Nu tar vi det vidare ett steg. Istället för, så ser man ofta, istället för att som jag har gjort det här, jag har delat upp det, skapar funktionen för sig och så skickar jag med referensen. Väldigt ofta så gör man det här i ett steg. Det vill säga att vi skapar vad vi kallar en anonym funktion och skickar direkt den anonyma funktionen till Add Event Listener. Det är det jag gör på andra delen här. Tittar vi framförallt på den biten där som jag har markerat. Vad har vi här? Jo, vi har samma kod. Jag lägger till en klickhanterare, men istället för att skicka referensen som en, eller ta en variabel med referensen och skicka in till Add Event Listener, så skapar jag min funktion direkt här. På det sättet. Vad resultatet av den där operationen, function, dadada, är ju en referens till funktionen. Så det blir precis samma sak, men jag går inte omvägen genom att spara funktionen i ett namn. Och det är därför man kallar den anonym. Det går inte att komma åt den här senare, för den har inget namn. Det är bara en funktion som inte heter någonting. Men vi bryr oss egentligen inte, utan vi är bara intresserade av att webbläsaren ska känna till den här referensen. Och då räcker det att göra på det där sättet. Kan se lite så här skumt ut i början. Men i det här fallet har vi har ingen nytta av att veta vad den där heter, den funktionen. Vi har inte nytta av den senare, utan det enda anledningen till att vi har den där funktionen det är att webbläsaren ska kunna anropa den. Och då räcker det att göra så där. Är ni med på den? Då tar vi det ytterligare ett steg. Då är det längst ner här, va? Enda skillnaden är att jag byter syntax nu. Jag går från att skapa en anonym funktion med den här funktionsdeklarationssyntaxen till att använda en arrow function. Så bara kortar av det lite så där. Fungerar lika bra det. Fungerar till och med lite bättre av en viss anledning. Jag kommer återkomma till det. Det finns en väsentlig skillnad mellan de här två, den övre och den nedre, som är väldigt viktig att känna till, men vi tar det lite senare. Jag kommer konsekvent att använda den nedre nu. Så har ni inte vant er vid arrow function syntaxen så bör det bli dags. Ni känner ju egentligen, så känner ni ju igen det här konceptet om ni har använt for each eller map eller reduce, va? Sort till exempel. Där gör ni på samma sätt, att ni skickar alltså en referens till en sorteringsfunktion i det fallet. Tala om för sort att den ska använda den här funktionen som en referens när den sorterar. Det är samma sak här, så det är inget konstigt. Men det är ett väldigt, väldigt vanligt mönster i JavaScript att man skickar funktionsreferenser in till andra funktioner. Det gör att man också kan kalla den här funktionen vi kastar in som en callback-funktion, brukar det kallas. Alltså en funktion som vi tänker oss att den andra funktionen ska göra ett anrop tillbaka till så småningom. Callback. Mm. Då lämnar jag det. Jag kommer fortsätta med den nedre syntaxen då. Nej, nu gjorde jag inte det. Jag har faktiskt ett
Jag hade en sak jag vill visa här. Det finns ju då, då får vi tänka de här två nedersta här. De har en nackdel i att jag sa att det är ju anonyma funktioner, så vi har liksom ingen, jag får ju aldrig reda på referensen till den här funktionen. Det är bara webbläsaren som får reda på det. Men det här lägger ju till add event listener. Och då kan man ju tänka sig att det finns något som heter remove event listener också, eller hur? Att man vill ta bort en händelselyssnare. Och varför skulle man vilja ta bort en händelselyssnare? Jo, tänk att ni gör ett spel och så har ni, det kommer så här, ni står och skjuter på massa fiender som kommer mot er, och de här fienderna som kommer mot er, så de har massa händelser kopplade till sig som ni har lagt på, och så skjuter ni ner en av de här fienderna så de försvinner, och så tas domelementet bort. Då finns det en liten risk att, om, att vissa webbläsare, framförallt Internet Explorer, kompabilitetsverktyget, inte klarar av att också ta bort händelshanterarna. Då kan det vara viktigt att man gör det först, så att innan man plockar bort det här ur domen så tar man först bort sina händelshanterare och sen tar man bort objektet från domen. Vi kommer i vissa fall att trycka lite på att man ska göra det och använda det mönstret också, men det, i de flesta moderna webbläsare så ska det inte vara några problem i normalfallet. Men om man vill ta bort en sån här då, händelshanterare, det kan ju vara att när vi har klickat en gång så är vi nöjda. Så vill vi, då vill vi inte att man ska kunna klicka på det här mer. Det är ju rätt bra grej att ta bort det, så att vi slipper liksom få det här kallat varje gång användaren klickar och så bara nej, return, nej, return. Då är det bättre att liksom ta bort möjligheten att överhuvudtaget anropa den här funktionen. Då kan vi göra det med remove. Då finns det något som heter named anonymous functions. Eller, jo, jag tror till och med det kan heta så. Named anonymous functions, eller named, då står det named function expressions i det här fallet då. Då tittar vi, det är ingen större skillnad. Lägger till händelshanteraren, klick. Jag skriver function som vanligt, men jag smiter in ett namn där också. Då blir det en funktion som också är namngiven. Och det gör att sen så kan jag ta a.remove event listener. Jag måste tala om att det är klick, de där måste överensstämma. Och den här referensen här måste överensstämma med den referensen som skickades in till eventlyssnaren. De måste alltså vara helt lika, de två referenserna. Då kan jag ta bort den. Och då tas den bort och sen kommer den aldrig att kunna köras igen här då. Om inte vi sätter den på nytt igen någonstans. Remove event listener finns också. Kommer ni inte använda alls lika mycket som add event listener, men jag tar upp den bara. Jag kommer nog visa det här på något exempel också. Eller en del av exemplen tror jag tar upp det här med remove också. Ja, propagation måste vi också tala om i det här. Det här så här typisk, får ni lite tips. Det är så här typisk grej att fråga på en examination, det här med propagation, hur fungerar det då? Det kanske man inte stöter på vardagligen, men det är också något som är väldigt viktigt att känna till att det här sker. Här behöver jag göra så här att jag går, just det, hur skulle jag göra? Så skulle jag göra. Till den där. Undrar om jag kan göra så. Nej, kunde jag inte. Så där. Ni drar upp den och så gör vi så. Och så gör vi så. Propagation kan vi ha kvar. Boom. Så. Om vi nu, vi tittar på koden här bara lite fort. Vi har en, vi kan koncentrera oss på A-taggen. Det är den som vi har här nere. Längst ner så har vi en A-tagg. Och på den A-taggen ser vi här så sätter vi en eventlyssnare. Add event listener. Jag har en roligare färg. Ja, men röd är kanske rätt bra i sig. Add event listener. Klick. Och när man klickar så vill vi att den här funktionen som ligger där ska köras. Eller hur? Bryr inte om P ännu. Talar vi om för webbläsaren. Vi kan säga att vi lägger en liten på det här elementet. Vi säger så för det är lätt att förstå då. Vi lägger en liten notis nere på det här domelementet och talar om för webbläsaren att när någon klickar på den där, då är det dags att anropa den där funktionen. Sådär. Sen kommer användaren in och så klickar användaren på länken. Då kommer webbläsaren att vakna till. Aha, det har klickats på länken.
Då kommer webbläsaren att göra så här. Nu ska vi se. Nu byter vi färg. Ska jag försöka rita. Då kommer webbläsaren att konstatera att er A-tagg ligger inuti en P-tagg som ligger inuti en div-tagg som ligger inuti en body, eller hur? Det ligger liksom i den här hela. Och det betyder att om användaren har klickat på A-taggen så har man ju faktiskt också klickat på den där P-taggen. Och man har ju faktiskt också klickat på div-taggen, eller hur? Och man har ju också klickat på bodyn. Kan ju se det där, allt det där ligger ju ovanpå varandra. Så klickar man på den ena så har man liksom klickat på bodyn eller dokumentet till och med. Så vad webbläsaren gör då, det är att gå in och titta här. Jaha, man har klickat på bodyn. Finns det någon händelsehanterare här? Nej, det gjorde det inte. Då går vi vidare. Man har också klickat på div-taggen. Finns det någon händelsehanterare här? Nej, det gjorde det inte. Då går vi vidare till p-taggen. Finns det någon händelshanterare här? Ja, nu finns det, men det är skit i den så länge. Nej, det fanns ingen händelshanterare här. Då går vi vidare till a-taggen. Och så tittar vi på den här sidan. Fanns det någon händelshanterare här? Ja, det finns ju en händelshanterare på a-taggen. Men av en anledning så ritade jag strecken på den där sidan. Då kommer den först att titta här borta. Finns det någon händelshanterare? Nej, det gjorde det inte. Då går den och tittar på den där sidan. Där jag hade råkat rita. Ja, där hittade den en händelshanterare, va? Då kommer den att köra den där koden. Och när den där koden har kört färdigt och skrivit ut så kommer den att fortsätta så här och titta. Och den tittar på alla på båda sidor. Det där låter lite konstigt i det här fallet. Varför tittar den två gånger på allting? Jo, för vi har två stycken faser. Man har en fas som heter Capture. Capture. Den är lite svår att komma ihåg att den heter Capture. Men i den här första fasen den heter Capture. Och sen har vi något som heter Bubble. Bubble. Sådär. Den är lite lättare att komma ihåg för den bubblar upp liksom genom den här trädstrukturen. Den skulle heta Dive istället eller någonting. Det hade varit mycket mer logiskt. Det är nämligen som så. När ni kopplar de här eventen, ni kan titta längst ner här. Så ser ni att jag har lagt på en parameter där som heter true. Den parametern som man har efter den här funktionen. Men jag har klick, sen har vi funktionen och sen har vi true eller false. Om man sätter true där så talar vi om att vi vill fånga det här eventet på capture-fasen. Alltså vi vill fånga det redan på den här nedåtgående fasen. Sätter vi ingenting där eller false så fångar vi det på bubble-fasen och det är den andra fasen när det här går nerifrån och upp istället då. Så i och med att jag inte satte någonting på den här översta klickhanteraren så fångar vi det här i bubble. Och ja, det kan finnas flera olika anledningar varför man vill blanda det här då. Men och sätta på de olika. Men det kan ju vara som så att när man klickar på en viss länk då vill vi redan här uppe kanske vi har satt på div-taggen. Kanske vi har satt en helt annan hanterare som tar om hand det här och sen vill vi inte att någonting mer händer. Då kan den här bryta den här kedjan så att det aldrig fortsätter mer och sådär. Och det är det vi har här. Så om jag backar lite. Om vi tittar på hela exemplet så ser vi att här har vi, lägger vi en eventlyssnare på p-elementet. Det är ju det som är ovanför, alltså den där. Och jag har varit väldigt tydlig med kommentarerna här så att man förstår nästan vad som händer. Men den här p-lyssnaren nu, den lägger vi på den här sidan. På bubble eftersom vi inte har angett något. Och den här händelsehanteraren för A-taggen. Den lägger vi också på bubble. Sådär. Och kom ihåg då i vilken ordning det här kördes. Det började i bodyn. Så gick det ner till div. Och så gick det ner på den sidan. Sen gick det dit. Och sen gick det dit. Och sen kör den vår kod här. Och i den här koden nu som körs här borta. Så har jag skrivit. Event.stopPropagation. Så sluta. Bara sluta fortsätta. Och i det här fallet bubbla. Så i och med att vi har skrivit så där. Så talar vi om för webbläsaren att det här är stopp här. Vi fortsätter inte. Vi kommer inte att fortsätta upp i den här bubblefasen. Och det gör i det här fallet att p-taggen här. Den här koden. Den kommer aldrig att köras. För vi har stoppat det här. Det kan ju finnas skäl till att man vill göra det i vissa fall. Då kan vi se skillnaden nu. Om vi
backar. Så kör vi istället den koden, stryker den här, tänker inte på den. Så kör vi den här koden istället. Vi sätter händelshanteraren med true istället. Återigen p-taggen, men vi har satt händelshanteraren med true. Då lägger vi den på den sidan. Sen kommer a-taggen där. Vi lägger den på den sidan. Användaren klickar. Bodding, kolla div. Och sen kommer vi ner här. Nu kommer vi att se att vi kommer att köra det här. Hi, captured this. Sen fortsätter den ner dit. Sen går den dit. Och nu kommer den att köra det där. Och sen stop propagation, så då stannar den där. Så det går alltså att styra det här. Ni kan alltså hindra kommande event från att inträffa som är satta. Men då gäller det att se den här modellen. Och det är nästan ibland som man får rita upp det här. Eller liksom, det kan vara ganska knepigt att se. Jag misstänker att det finns ganska bra verktyg också faktiskt i webbläsaren för att illustrera i vilken ordning de här händelserna är satta. Men ändå bra att känna till. Och det här heter propagation. Kom ihåg capture-fasen neråt, bubble-fasen uppåt. Jag får frågan här. Brukar man inte använda event prevent default? Ja, kommer den. Det är en annan. Den gör lite en annan sak, men den kommer lite senare här. I Tiny Tunes-övningarna har inte jag lagt in argumentet event i händelshanteraren, men allt fungerar ändå. Är det nödvändigt? Ja, och här är det ju, här kommer ju jag, alltså det är den här då, va? Och man utelämnar den. Jag tycker aldrig att ni ska utelämna den. Anledningen att jag inte tycker att ni ska utelämna den är för att det är en så tydlig markör på att det här är en händelshanterare. När man ser en funktion och det, med bara en parameter och det står event, då förstår de flesta att det här är en händelshanterare. Men JavaScript, ni vet va, om ni inte skriver något argument där, eller en parameter där, argumentet kommer ju skickas in till funktionen ändå, men ni tar inte emot det och då händer det ingenting bara. Kom ihåg det här med man har flera parametrar än argument, så funkar det ändå, de sista parametrarna blir undefined. Samma sak tvärtom va, har vi flera argument än parametrar, funkar också. Så man kan absolut göra så. Men jag skulle ändå rekommendera att man försöker vara konsekvent och skriva med den där event. Titta på detta med. Då ska vi börja diskutera det här med. Alltså, okej, nu vet vi hur vi kan få koden att köras i en händelshanterare. Men nu kan det vara bra att få reda på vad är det som egentligen triggade det här eventet. Alltså vilken. Tänk er att ni bygger ni kommer att bygga ett memory-spel. Vi kan ta Minesweeper bara för att det har säkert alla liksom lite koll på. Så här. Minesweeper, ni vet, det här stora med minor överallt. Undrar om det finns. Aldrig kört Windows. Finns Minesweeper? Vad heter det? Röj? Ja, MS Röj kanske. Fast som var så länge sedan. Det kanske inte finns kvar i Windows, eller? Ja, då har de säkert inte installerat. Nej, det blir. Ja, synd. Men MS Röj, Minesweeper. Okej, där har ni massa sådana här grejer som användaren kan klicka på, eller hur? Det vore ju väldigt dumt när ni tänker att ni ska skriva koden för det här spelet. Att på varje sån här bricka så kopierar man. Så har man 1000 brickor, så har man 1000 funktioner med samma kod, eller hur? Bättre vore ju att ha en funktion och klickar användaren på en bricka så körs den koden. Men då har vi problemet, vi måste ju ta reda på vilken bricka var användaren klickade på av alla de här nu då. Det kan man göra på lite olika sätt. Samma sak här, vi har en a-tagg, klickfunktion eller händelshanterare. Och så behöver vi ta reda på vad är det användaren klickar på. I det här fallet kan vi göra det på tre olika sätt. Två mindre bra, kanske ett som jag tycker är bättre. Eller ett mindre bra i alla fall. Vi kan skriva a sådär. Och då gäller det att komma ihåg det här med closure som jag tror Mats har nämnt i något sammanhang. Alltså, om vi förenklar det för så kan vi säga att en inre funktion kommer åt den yttre funktionens variabler. Eller hur? Så den här funktionen här kan komma åt funktionen utanförs variabler genom något som heter closure. Och det här kommer att fortsätta uppåt också. Den kan fortsätta uppåt hela vägen upp till modulen. Vi vet ju inte hur det ser ut, var den här koden ligger nu. Men det betyder att här inne kan vi skriva A och då kommer vi att komma åt den där A.
Och eftersom det är den som vi kopplade händelsehanteraren på, så är det ju den som också användaren klickade på i det här fallet. Så vi kan skriva A. Det som ställer till det lite, och nu är vi några stycken som har börjat läsa Java här, eller hur? Som kan ställa till det, för här funkar det inte riktigt på samma sätt som Java. Men vi ska ordna till det strax. This. Inuti, och ni, ja, men ni har ju jobbat med this lite, eller hur? I, när ni skapar klasser också i JavaScript. Och skriver ni this inuti en klass, vad refererar this till då? Objektet som är instansierat utifrån den klassen. Alltså när ni körde new my class så fick ni ett objekt och this kommer ju referera till det objektet. Jättebra. Problemet är här. Vad this refererar till här nu, det är inte det där objektet om det här hade legat i en klass eller någonting annat. This refererar till A. Den tycker att den här A är den som har kört mig. Det är A som har kört den här händelsehanteraren och därför är this satt till A. Det kan man ju styra om. Ni känner ju till det här med call och apply. Man kan ju se att det är något sånt som händer i bakgrunden då. Så this i det här fallet refererar också till A. Då har ni två sätt att komma åt vad som triggade det här. Och så har vi det som jag kanske tycker är det renaste sättet ändå, för att det är väldigt tydligt. Där kommer den här event-informationen ni får från webbläsaren in i bilden då. Om ni tar event så kommer ni att märka att ni har en massa egenskaper där. Och ni har bland annat en egenskap som heter target. Så event.target kommer också referera till det här som triggade eventet. Jag tycker ni ska använda A eller i det här fallet event-target. Undvik att använda this för det blir förvirrande. Och vi kommer också se snart att det beror lite på hur vi kopplar det här händelsen, vad this pekar på. Så i det här fallet är alla de här tre sätten ekvivalenta. Om vi kör A lika med this så får vi true. Vi får true på allt här. De är allihopa pekar på exakt samma sak. Ah, det här, lägg inte någon energi på det. Men kort, kunde man fixa det här i gamla skript en gång i tiden, så såg man den här lösningen. Man såg en variabel som heter that som man tilldelade till this utanför händelsehanteraren. Och sen inuti händelsehanteraren kan vi nu använda that istället för this, för då kommer that att peka på this utanför händelseshanteraren. Alltså, men ni hänger säkert med, vad vi skapar variabeln that, talar om att that ska peka på this. Skriver vi sen that här inne så kommer that fortfarande att peka på vad this pekar på utanför. Skriver vi this här inne så kommer this att peka på A. That lika med this. Man kan också se self ibland. Att det står self equals this. Gör man den här konstruktionen idag så har man inte riktigt förstått. Men förut så var det, eller så förstår man det väldigt, väldigt bra. Kan vara så också. Men idag finns det ingen anledning att jobba på det sättet. Det är säkert några av er som sitter här och börjar fundera på, fasen, kan man inte lösa det här med call eller apply? Så, för där kan vi ju binda om vad this refererar till inuti en funktion, eller hur? Vi har använt det med objekt och lite sådana grejer. Då finns det en möjlighet såklart att göra det om man vill använda den här funktionssyntaxen. För att vi ska vara lite pigga när vi tittar på bind så tar vi nog en 10 minuter här, tänker jag. Och efter de 10 minuterna så går vi vidare och tittar på this, för det är rätt centralt. Så 10 minuters rast. Så, välkomna tillbaka. Problemet vi skulle lösa var detta. Vi vill inte att this pekar på det objekt som triggade eventet. Vi vill att this pekar på samma sak som this är utanför funktionen. För det är det ni kommer att vara vana vid. Speciellt ni som sitter i Java, när ni sitter och skriver klasser, då räknar ni med att all kod ni skriver i klassen, där kommer ni åt this, alltså instansen av objektet överallt. Det gör man alltså inte i JavaScript per default om man inte tänker sig för. Och vi måste tänka oss lite för. Så den första lösningen på det här kommer ännu smidigare snart. Men den första lösningen är att använda en funktion som heter bind, och den här tycker jag man bör känna till. Och den ligger lite i samma område som apply och call. Den binder om vad this refererar till inuti en funktion. Så vad som händer här, om vi tittar på den här. Det enda jag lagt till här är bind this i slutet. Det här är en funktion.
Det är en referens till en funktion. Och på referenser till funktioner, eller på funktioner, så finns det en metod som heter bind. Så skapar ni en funktion så kan ni på anropa funktionen .bind också skicka med vad ni vill att den här funktionen ska anropa. Vad disk ska referera till inuti funktionen helt enkelt. Istället för att använda call och apply i det fallet. Vad vi talar om är att okej, okay, så ta den här funktionen. Eller rättare sagt, ni kan inte anropa den, jag sa fel, då får ni använda apply och call. Men ni kan skapa en ny funktion, för det är det bind gör. Vi tar den här funktionen jag precis har skapat. Sen talar vi om med bind att skapa ytterligare en ny funktion där this istället refererar till samma sak som this gör utanför här. Så den här this, vi skickar alltså in scopet utanför, in till bind. Och då, på det sättet talar vi om att vi vill att den nya funktionen som skapas, där ska this vara bundet till samma sak som this är utanför funktionen. Lite knasigt förklarat kanske. Men kort kan man säga att det här är en anonym funktion som skapas. Och bind skapar ytterligare en. Att det skapas egentligen två funktioner här. Och det är den andra funktionen som skapas som sen skickas in till händelsehanteraren. Och den första, ja, det är egentligen bara bind som känner till den numera. Men det gör att nu kommer inte this och a att peka på samma sak, utan this kommer faktiskt att peka, this inuti funktionen pekar på samma sak som this utanför funktionen. Och då slipper vi hålla på med that och self och sådana där grejer. Men vill man förstå det här kan man läsa mer här. Vi gör det här ännu enklare och smidigare, för vad var det jag sa? Jo, vi försöker använda oss av arrow functions, eller hur? Och här är en sån här viktig skillnad mellan en arrow function och en vanlig funktion. Vi kanske inte pratat om det här så mycket. Vi har nog bara sagt att de är ungefär samma sak. Det är bara två sätt att skriva samma sak på. Men det skiljer sig på en punkt. Och den är väldigt väsentlig. Och det är att en arrow function gör den här bind this automatiskt. Då behöver ni inte tänka på det. Så sätter jag en händelsehanterare på det här sättet med en arrow function istället för en vanlig funktion, då kommer this inuti funktionen att referera till samma sak som this utanför funktionen. Och det blir ju extra tydligt om det här är inkapslat i en klass till exempel. Så ja, skulle jag rekommendera någonting idag så är det ju använd arrow functions, för då kommer this att bete sig så som ni vill att this ska bete. Och så behöver ni inte tänka speciellt mycket på det där. Men ni kommer att stöta på otaliga exempel på andra sätt man löser det här på. Och det handlar helt enkelt om browser inkompatibilitet. För arrow functions kom ju med ES6. Jag vågar faktiskt inte svara på, så därför måste jag titta. Vi kan titta. Can I use, borde det finnas med på arrow functions. Då ska vi kunna ta show all. Vad gör man det nu då? Ja, man kanske, de kanske har förkortat det. Ja, här kan man nog se. Det syns ju ganska tydligt här. I Chrome fram till 2015 så fungerade inte det här i Chrome. Fungerar överhuvudtaget inte Internet Explorer, men det är ett kompatibilitetsverktyg så vi bryr oss inte om det. Men vi ser ju att det är grönt på alla andra fronter idag. Men det här är anledningen till att ni kommer att stöta på så många fantastiskt andra exempel. För 2015, då kan man tänka sig att 2016 så började det här fungera någorlunda. Kanske 2017. Vi kan ta Edge, var nog inte så snabba. Ja, faktiskt 2015. Firefox var snabba 2013. Safari då. 20 september 2016. Så innan det kunde man inte använda det överhuvudtaget. För då funkade inte det iPhones. För jag tror att den är inte uppdelad nu. Va? Nej, iOS Safari där. Ja, 13 september 2016. Så säg att vi från 2017 kunde börja använda det i de som uppdaterar sina webbläsare. Och det betyder ju faktiskt att kommer ni ut och jobbar idag, det är faktiskt frågan om ni kan använda arrow functions då. Utan ni kanske måste falla tillbaka till någonting eller ha ett verktyg som konverterar det till er. För det är inte många år det här har fungerat alltså. Så att det är det som är förklaringen till varför vi inte bara kör med det där. Utan det handlar helt enkelt om kompatibilitet i webbläsarna. Okej, okay. Använd arrow functions. Slipper ni tänka så mycket på this och så är alla glada och så fungerar det precis som i Java eller andra språk. Då kommer vi till nästa huvudvärk. Det här som jag ska försöka mig på nu,
Det är ett klassiskt exempel med closures, där closures kan ställa till det och man blir riktigt bara what? Vad är det som händer? Och så kommer jag visa en lösning på det. Om ni inte hänger med på detta nu, för det kommer gå fort, för annars kommer vi sitta här ett tag. Gråt inte över det. Det är helt okej att ni inte hänger med nu. Ni kan titta tillbaka på det här sen. Så viktigt är det inte. Men hänger ni med på det så ökar det ganska väsentligt er förståelse för hur JavaScript kan bete sig ibland. Så. Här måste jag rita. Done. Så. Så. Jag börjar lära mig vad jag ska klicka nu. Du. Boom. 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 Undrar vad som händer så? Nej, ja, just det, det är ju som den är. Sådär. Okej. Vad har vi här? Vi har ett antal länkar här. Vi hämtar ut en referens till alla de här länkarna. Vad kommer den att ge oss? Query Selector All. Ja, jag säger inte array, för det var ingen array. Det är en nodlista, men vi kan se det som en array med referenser till de här, va? På det där sättet. Den kommer förmodligen att vara ordnad så här, att den första är den första den hittar i dokumentet. Jag tror att det står så i standarden. Ja, och så vidare. Så att vi får en array av referenser till dem där. Sen gör jag en loop. Jag loopar igenom den här arrayen med en klassisk for loop. Inget konstigt. Börja på noll. Så länge som vi mindre längden, ökar med ett hela tiden. Det där kan ni. Så tar jag min första då, eller nollte A-tag, och sätter en eventlyssnare, en händelsehanterare på den, på klick. Och den händelsehanteraren, det är denna, går här. I den så loggar vi clicked link i. Jag vill alltså få reda på vilken länk klickade man på. I är ju i första fallet 0, sen är den 1, sen är den 2, sen är den 3. Och sen skriver jag också ut event target text content. Och event target pekar ju på den här A-taggen man har klickat på och sen så vad den skriver ut här då. Okej, det var på nollan. Sen kör vi för ettan. Det som händer då, det är ju att vi skapar ytterligare en sån här funktion, en anonym funktion. Så då har vi skapat två sådana där. Och den andra, den kommer ju att ha i, var ju 0 och sen blev i 1, så då kommer ju den förmodligen att referera till 1 och så vidare och så vidare och så vidare hela vägen upp. 0, 1, 2, 3. Fyra länkar. Problemet ser vi redan här nu då. För det som händer när ni kör det här är att oavsett vilken länk ni klickar på så kommer det att stå 4. Men om ni på nästa rad tittar så kommer det att stå rätt. Alltså klickar jag på den här klick, så kommer det stå 4, the third link. Klickar jag på den där så står det 4, the first link. Million dollar question då. Var kommer 4:an ifrån? Alltså hade det varit 0, 1, 2 eller 3 så hade man kanske kunnat begripa, men varför 4? Hur kan i bli 4? Är i 4 någon gång? Jo, den är 4 vid ett tillfälle. Den är 4 på slutet, eller hur? För, kom ihåg hur en for loop fungerar. Den börjar på 0, så testar den. Är 0 mindre än längden? Nej, det är den inte. Den räknar den upp den till 1, sen räknar den upp den till 2, sen räknar den upp den till 3, sen räknar den upp den till 4, och så testar den. Är 4 mindre än längden? Nej, det är det inte. Då avbryter jag. Härligt. Jag vet inte om det syntes ut, men det stod "Hello, I will restart due to low memory." Jag vet inte vad det är som ville starta om, för det stod inte på min dator, så det är antagligen Polycom. Men vi hoppas på att det håller sig vid liv, det märker jag. Annars brukar det börja skrikas i chatten, ni får göra det om det hänger sig. Ja, hoppas på det bästa här. Okej, 4 är den ju när forloopen är avslutad. Och då får vi göra tillägg till den här minnesregeln om closures. Den inre funktionen kommer åt den yttre funktionens variabler vid det tillfälle den yttre funktionen returnerar. Och när den här yttre, alltså det vi har här, när det returnerar, då är i 4 här nere.
Så i kommer att binda mot i så som den är när man så småningom klickar på den här länken. Och det är långt senare efter den här koden har körts. Det här är en fälla som är lätt att gå i. Och som idag är hyfsat lätt att komma runt. Vi ska titta på en lösning av det där. Vad gör jag här? Jo, jag använder mig av lite modernare funktioner. Jag skippar for-loopen. Jag använder en for each istället. Ni kan ju använda for each på nodelister. Jag sätter händelsehanteraren och så använder jag mig av en arrow function i det fallet. Jag tror inte det hade spelat någon roll i och för sig nu. Jag hade kunnat använda mig av en vanlig funktion också. Det är inte den som är tricket. Det som är tricket i det här fallet är for each-en faktiskt som hjälper oss. Men varför hjälper den oss då? Så. Jo, kom ihåg, den inre funktionen binder mot den yttre funktionen när i det fallet den yttre funktionen returnerar. For each här, den kommer ju loopa igenom alla A-taggar. Den börjar med nollan. Då kan man ju som första parameter här, då får vi den aktuella taggen eller aktuella elementet i nodlistan eller arrayen. Och som andra parameter, den kanske inte används så mycket, men som andra parameter kan man också få indexet om man är intresserad av det, alltså 0, 1, 2, 3, 4, 5. Så vi väljer att ta reda på indexet också. Sen skapas det en funktion här. Och i den funktionen så sätter vi händelsehanteraren precis som innan. Och det som är intressant här nu då, att det skapas en ny... Oj, hur får jag så? Här har vi den yttre funktionen. Som for each använder. Och sen har vi en inre funktion. Som händelsehanteraren använder, den där. Oop. Och det betyder att i här nu då, i där, kommer att binda sig mot den yttre funktionens i. Och eftersom for each skapar en ny funktion för varje, eller den gör ett nytt funktionsanrop för varje gång loopen går, så kommer den inre funktionen här att binda mot den yttre. Den yttre kommer att kallas i fyra olika gånger. Och då kommer den inre att binda mot respektive funktionsanrop på den yttre funktionen, den röda. Och det gör att det här nu lirar. Nu kommer i att visa rätt hela vägen. Ni behöver inte gråta om ni inte hängde med. Avvakta. Gå tillbaks. Titta på det här. Förstår ni det här så förstår ni closures väldigt bra. Så kan jag säga. Det är inte nödvändigt att begripa det här nu. Det är nödvändigt att veta om kanske att om något sånt här händer, att ni bara får det sista. Alltså typ exempel, ni skriver ett spel och vilken bricka man än klickar på så är det alltid den sista som vänder sig. Vad är det som händer? Det skulle kunna vara en sån liksom grej. Eller till och med kanske det bara står att bricka 85 finns inte. Nej, det är inte så konstigt. Jag har bara 84 brickor och så klagar den på att vad jag än klickar på ska den vända den 85:e och så får ni ett fel i konsolen. Ja, men då kan man börja fundera. Är det något sånt här jag har gått på? Och så kan ni liksom titta tillbaka där då i så fall. Ännu bättre sätt. Vi tar samma. Okej, vad är problemet med den här? Nu kunde jag inte köra MS-röj. Så skittrist. Det hade varit kul. Hur många brickor kan man ha i MS-röj som max? 10 000. 100 gånger 100, kan man det? Borde man kunna, va? Vad sa du? 64 gånger 64. Oj, vad blev det? 2048. Nej, vad annat. Skitsamma, jag är inte så bra på matte i huvudet i alla fall. Men det blir en ansenlig mängd spelbrickor, eller hur? Det kan vi konstatera. Okej, okay. Då bygger vi MS-röj nu. Jag har faktiskt tänkt att ha det som en övningsuppgift. Jag har inte hunnit konstruera den, men man får jättegärna göra MS-röj. Det passar jättebra i den här. Det är faktiskt en väldigt bra uppgift egentligen att bygga ett MS-röj med JavaScript. Men skitsamma. Vi tänker oss att vi bygger det och sen kopplar vi en händelsehanterare för ruta.
Nu drar jag till med att det var 5000 minor, bara för att ha något att utgå ifrån. Då kommer vi att skapa 5000, för det är ju det den gör här, va? Den skapar, dels skapar den 5000 anrop till den här callback-funktionen till for each, och sen skapar den de facto 5000 sådana här 5000 funktioner som kommer att köras när man klickar på dem. Det blir väldigt massa händelsehanterare som skapas och tar upp minne, plus att vi sätter 5000 separata sådana här händelsehanterare till browsern också. Vi talar alltså om till browsern för varje bricka liksom. Okej, om det är någon som kommer och ska sitta på den stolen, då ska de gå in den här dörren, och sen om de ska sitta på den stolen, då ska de gå in genom den här dörren. Alltså, webbläsaren har ju väldigt mycket att hålla reda på. 5000 sådana här liksom grejer den ska hålla reda på. Vad tror ni kommer att hända när ni klickar på en bricka? Klick! Fläktarna börjar gå i datorn och så bara händer det något till sist. Det kommer att bli segt. Ni kommer att märkbart segt. Det kommer liksom, ni kommer att märka hur trög er applikation blir och hur mycket webbläsaren får jobba. För att koppla 5000 händelsehanterare, det ska ni inte göra. Då finns det någonting som är bättre, och det är någonting som heter eventdelegation. Delegat istället då. Att vi istället för att lyssna på varje sån här, så sätter vi en händelsehanterare och vi talar om att sätta den på den här inneslutande div-taggen istället, alltså det övre elementet. Kom ihåg, om man klickar på någon av A-taggarna så finns ju de inuti div-taggen, så vi kan ju lika gärna sätta det på det övre elementet, eller hur? Ni kommer ihåg den här delegationsordningen som det propagerade. Sätter det på den, och sen kan vi komma åt den brickan, eller den länken i det här fallet, som användaren har klickat på genom event.target. Så vi kan ju ändå få reda på vilken bricka användaren har klickat på. Nu har vi satt en händelsehanterare istället för 5000. Det här kommer att gå fort. Det behöver ni inte ens tänka på prestandan. Det kommer att gå blixtsnabbt. Så det här är, så fort ni ska sätta fler händelser än 5-10 stycken, då bör man nog fundera på att göra det här med delegat istället. Jag kanske till och med när det är 5 stycken kanske man kan tänka på att, för den där listan kan ju utökas. Det är lite onödigt att sätta många. Så att, är det något som kan bli mycket av, använd delegat. Då återkommer jag till den här frågan som någon ställde. Men det här med stopp eller prevent default brukar man väl skriva? Ja, och varför brukar man skriva det? Jo, jag ska backa tillbaka så ni inte sitter och tittar på det där exemplet. Kan jag göra så här? Kan jag göra det? Om vi tittar på, nu ska vi se vad jag skulle prata om. Glömde jag bort det istället. Jag hade ett exempel nu. Det kan bli helt blankt ibland. Prevent default. Jo, nu vet jag. När ni har suttit och kodat i JavaScript, nej, i HTML, så har ni kopplat formulär till exempel, eller hur? Eller jag misstänker att ni kan ha tittat på formulär i alla fall. Då kan man ju ha en sån här submit-knapp. Klickar man på submit-knappen så skickas data till servern och så laddas sidan om. Det är liksom det som händer. Om vad händer om man klickar på en länk i webbläsaren? Om länken går till lnu.se till exempel. Ja, man tas från den sidan man befinner sig och så går man till lnu.se. Om vi då tänker att vi har massa JavaScript som ligger och snurrar här, och så har ni lagt händelshanterare på den här submit-knappen, ni har lagt händelshanterare på länkarna för ni vill göra saker. Vad händer då? Då klickar användaren på en länk, så är man borta från er sida. Då slutar era skript exekvera, man har lämnat sidan, det finns ingenting kvar. Så tappar ni liksom den möjligheten. Det är en ganska vanlig bugg på ni kommer att stöta på första examinationsuppgiften. Där ska ni göra ett quiz, och i det quizet så har ni ett litet formulär. Och så ska man klicka och så ska det skickas ett anrop i bakgrunden till servern och så ska ni få data tillbaka. Då är det många som gör det där som ett formulär med en submit-knapp, och när man klickar på submit så laddar sidan om. Och så är man tillbaka på första frågan, och man tycker, men vad konstigt, var jag än klickar så kommer jag alltid tillbaka till första frågan. Liksom, det måste vara något fel i min logik, och så är man inne och letar, för det går så snabbt, webbläsaren laddar om så snabbt så ni märker inte ens att sidan har laddats om. Men det är det som händer egentligen. Och vi måste ju kunna undvika det där. Vi vill alltså kunna undvika att
webbläsaren gör de här vad man kallar default-beteendena, alltså låter en länk ta en till en annan sida eller låter ett formulär skickas. Så, vad jag gör här, jag letar upp en A-tagg, sätter ett händelse på den och sen skriver jag event.preventDefault. Det här är ett funktionsanrop. Vad den här preventDefault gör, det är att tala om för webbläsaren, okej, jag tar hand om det här, gör inte någonting åt den här länken. Exekvera inte vad den här länken nu går till, utan jag tar hand om det. Då kommer användaren inte att hamna på lnu.se i det fallet, utan ni kan göra någonting annat. Till exempel hämta in lnu.se och visa en preview i webbläsaren för användaren. Det skulle kunna vara en sån grej. Ett alternativ till det här som man kan ha sett är att man returnerar false ifrån händelsehanteraren. Funkar också. Men sen lite beroende på hur ni har hanterat det här med bind och med andra sätt som ni sätter händelsehanteraren, så kan det där hända att det inte fungerar i vissa fall. Så jag skulle rekommendera att använda alltid den där set prevent default. Det är W3C-standarden. Det här är en äldre, jag tror det är en IE-grej också den där. Så det är helt enkelt för att ni inte ska utföra default-beteendet i webbläsaren, så skriver man prevent default. Okej, okay. Ska vi börja titta på timers. Att göra någonting med vissa intervall i webbläsaren är en sån här typisk grej som ni kan behöva. Allt ifrån i spel till, det kan vara en sån enkel sak som att användaren skickar data till en server och så ska den få en bekräftelse. Men det tog lite tid nu för servern är överbelastad. Deklarationen skulle in och Skatteverket har att göra och ni har skrivit någon komponent åt dem. Då är det inte så schysst om användaren bara klick, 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 vad är det som händer? Klick, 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 klick. Utan då är det bättre kanske att man, okej. Okay, tog det mer än en halv sekund. Det är sånt här interaktionsdesigners är duktiga på, hur många millisekunder det är innan användaren blir otålig och sådär. Men vi säger en halv sekund. Så tar det mer än en halv sekund, då visar jag en sån här laddningsindikator. Ja, kommer snart och kommer tillbaka. Och sen när datan kommer så tar jag bort den. Så enkel grej som man ofta behöver göra. Då är timers ganska smidigt. De är ganska enkla i sitt utförande. Man skriver setTimeout eller window.setTimeout om man vill det. Det är ju en metod på window-objektet. Den är global så att ni kan skriva window.setTimeout. Skicka med callback-funktionen som första argument nu. På händelsehanterarna var det andra argument. Vi sätter den som första argument. Och så har vi koden som ska göras när den här tidsrymden har gått. Och sen så som andra parameter så skickar vi hur många millisekunder. Ungefär. Vi vill att det här ska ta innan den här koden körs. Så ungefär 3 sekunder efter det att webbläsaren har parsat den här koden så kommer den här timern att lösa ut och så kommer den koden där inuti att köras då. Vill man så kan man som jag gjort här spara undan en referens till timern och så kan man köra clear timeout och ta bort den där referensen. Det kan ju vara att man har du har 15 sekunder på dig att utföra det här. 14, 13, 12, 11, 10. Okej, jag gör det. Okej, så tar vi bort timern. Det skulle kunna vara ett sånt fall. I 99,9% av fallen bör ni nog nöja er med timeouts och använda timers. Och jag har några exempel där jag använder intervall. Jag ska skriva om dem på sikt så de använder timers. För intervall är nästa steg. Den kan tyckas lite lockande att använda, men det finns lite faror med den här. Jag kommer återkomma till en fara i slutet här om jag hinner med det, men setintervall, den funkar på samma sätt, men istället för att bara göra någonting en gång så talar man om gör någonting ungefär var tredje sekund. Så var tredje sekund kommer att hända någonting nu då. Den där funktionen anropas var tredje sekund. Här är en typisk grej. Om ni har skapat en sån här i någon av era egna webbkomponenter och så tas webbkomponenten bort så ligger timern kvar. Eller timeouten här. Intervallet. Kommer den att ligga och köra i bakgrunden i webbläsaren. Trots att det inte finns något gränssnitt längre för användaren. Så skapar användaren 25 sådana där. Då kommer vi skapa 25 sådana här intervall som man stänger ner. Så ligger de där 25 och snurrar i bakgrunden. Bland annat kanske man använder det här intervallet för att hämta nyheter var 30:e sekund från en server. Och då fortsätter den att hämta nyheter var 30:e sekund även när användarna stängt ner er applikation inuti den här sidan. Så den är lite farlig på det sättet. Det gäller verkligen att stänga av den när man är färdig. Timern den stänger ju av sig själv efter en gång. Det är som en äggtimer hemma. Den fortsätter inte att pipa. Men ni vet, det är inte så jäkla kul att glömma
stänga av det där förbaskade larmet varenda dag på sommarlovet. Då blir man ju helt vansinnig när man vaknar varenda morgon, men sen glömmer man att stänga av den. Det är ju samma sak här. Den kommer fortsätta varje dag liksom. Timern en gång, sen är vi färdiga. Finns en annat problem med att sätta timern också. Jag kommer till den. Och det har att göra med att jag inte säger att det sker efter 3000 millisekunder. Jag säger ungefär. Och det är ganska viktigt att ha med sig. Ni kan inte garantera att det är prick 3000 millisekunder. Visst, webbläsaren gör vad den vill, vad den kan. Men beroende på hur mycket kod det finns att exekvera och hur lång tid den koden tar att exekvera, så kommer det här att skiljas åt mellan körning och körning. Så att vi behöver förstå lite mer för att hänga med på det resonemanget. Då ska vi titta på det här, och det här är jag inte helt jäkla bekväm på, för det är relativt nytt. Det fanns inte ens med i den här nya boken som jag hade köpt. Då blev jag lite besviken. Det var första grejen jag hittat som inte jag hittade där i. Ursäkta, jag hann inte. Då kör vi. Nu så. Sorry. Custom elements, tar vi oss tillbaka, vad var det? Jo, det var att man skapade sina egna element, va? Vi skapar våra egna HTML-element. Jag har ju det här exemplet med Bartboarden till exempel, att vi skapar en sån här griffeltavla och det är en eget element. Då kan det ju vara som här att de här egna elementen, de vill ni skapa egna event på också. Så att de här elementen kan utåt sett tala om vad de håller på med på olika sätt. Bartboarden, tror jag, på det exemplet, om vi tar den, så kommer den att tala om med en händelse att den är full, board full eller något sånt här. Så att när tavlan är fullskriven, så här, man ska kunna skriva en massa tecken på den där. Och när den är full så behöver ju någon kunna sudda den. Och då talar tavlan om, nu är jag full. Och sen är det upp till någon som använder den här bartboarden att tömma den så att den kan fortsätta skriva då. Så det kan vara en sån typ av event. Här har vi något som jag har valt att heta sign up. Och det här är inuti ett custom element nu då. Då kan ni skapa ett eget. Ni kan tala om att jag vill skapa min egen händelse. Precis som klick i en egen händelse som webbläsaren har skapat, så kan vi skapa vår egna. Så jag skapar mig en custom element, custom event. Jag vill att den ska heta sign up. Sen kan ni konfigurera den genom att skicka in ett objekt. Och det här patternet för att skapa saker, det är någonting man ser mer och mer i de moderna API-erna. Alltså istället för att skicka in att andra argumentet ska vara den där tiden, tredje argumentet ska vara om det bubblar, fjärde argumentet ska vara och så vidare. Det är den klassiska att man skickar funktionsanrop. Men det modernare sättet i JavaScript att göra det därpå, det är att man som andra parameter bara skickar med ett konfigurationsobjekt istället. Med de parametrarna man vill konfigurera det här eventet med. I det här fallet kan man då lägga på till exempel den detail. Och det här är då data som kommer att skickas med till den som får det här eventet. Alltså data i form av, som jag sa tidigare, att man kan få reda på vilken musknapp användaren klickar på. I det här fallet så skickar vi med vilken e-postadress eller något sånt här som användaren har signat upp med i den här sign-up-formuläret eller vad det är vi har byggt. Glöm den där raden så länge, vi väntar med den. Det där behöver vi göra i vårt custom element för att tala om att vi har ett sånt här event. Och sen tittar vi i den som använder den här nu då. Alltså den som använder den här custom elementet vi har byggt. Då hämtar vi ut en referens till det här objektet eller den här eventet. Nej, elementet som vi har skapat. Vårt sign up formulär verkar det ju vara i det här fallet. Sen så som vanligt så skapar vi en add event listener. Vi talar om att det är sign up vi vill lyssna på. För nu har vi ju via dokumentationen eller på något annat sätt fått reda på att den här custom elementet den har en händelse som heter sign up. En händelsehanterare precis som tidigare. Och nu kan vi genom att komma åt event.detail så kommer vi åt det här värdet här. Nu är det här värdet kanske en sträng i det här fallet. Value där är ju troligtvis en sträng med e-postadressen som användaren signar upp sig på. Men det är ingenting som hindrar oss att skicka in ett objekt här. Så att vi kan skriva event.detail.name. Och så vidare om man vill. Okej, så då har den som ska använda den här också signat upp sig. Sen signat upp sig på att lyssna på det här eventet. Sen när så fort användaren då kanske har fyllt in e-postadress i vår komponent. Då kan vi trigga det här händelsen och tala om att nu ska händelsen utlösas
genom att, det är ju det här webbläsaren normalt sett gör, den gör ju det åt oss. När användaren klickar på en länk så utlöser i webbläsaren det här. Men nu får vi göra det själva i vår komponent. Så vi är på vårt element och sen kör vi en metod som heter dispatch event. Och vad är det vi vill dispatcha? Jo, det här sign up eventet. Vi vill tala om att nu har det här inträffat. Och så kommer den här. Den som lyssnar på det här kommer nu att få ett meddelande om att nu har det hänt någonting. Det är ett sätt vi kan nyttja för att kommunicera emellan våra custom elements. Det här är också en sån här sak. Ni behöver inte vara så nervösa nu om ni inte hängde med på det här. För det, vad är det som gör vad? Så vad ska man verkligen ha det till? Jag går igenom det i mitt exempel när jag sitter och kodar med den här Bartboarden. Och då blir det lite tydligare när man har hela exemplet från början framför sig. Så titta på det så kommer ni att få den informationen där. Ja, här kan vi ju bara se då. Om vi tittar i Bartboarden, jag bara tar det som exempel. Jag ska inte bli långrandig på den här, men jag har ju pratat om tidigare att det fanns en connected callback. Och den connected callback, den exekveras när elementet adderas till domen på något sätt. Där är det best practice att det är där vi kopplar våra händelser också. Så nu har jag kopplat händelser där för mouse down, mouse up och mouse leave. I min connected callback på mitt custom element. Och så anropas då on write, on stop writing, on stop writing. Ja, just det. Både på mouse leave och mouse up har jag valt då. Alltså om muspekaren lämnar tavlan, det kan ju vara så att man håller nere knappen fast lämnar tavlan, då kommer också man att sluta skriva då, i det där exemplet. Och sen tar jag bort mina händelsehanterare i disconnected. Det är liksom mönstret för att göra detta i custom elements. Då kan vi vara säkra på att det inte finns några händelsehanterare som ligger kvar och låser upp någon resurs eller sådär. Så att det kan vara schysst. Schysst pattern att förhålla sig till att faktiskt städa upp efter sig. Nu är det inte säkert det behövs som sagt i de moderna webbläsarna. Men det är ändå det här som är rekommendationen hittills. Jag säger inte så mycket mer om det. Nej, ni får titta på det sen. Jag har viktiga grejer att gå igenom. Det här är viktigt. Nu kommer jag till den här grejen som jag ska dra nu då. Och som förhoppningsvis får en del på lättare att trilla ner, och om de inte trillar ner idag så hoppas jag att de trillar ner nästa vecka när vi fortsätter titta på det här eller jag börjar om med det här. Men det finns någonting i webbläsaren som heter eventkön, händelsekön eller bara kön om vi vill tänka oss det. Och då är vi tillbaks på hamburgerrestaurangen egentligen. Vi står i en kö i hamburgerrestaurangen. När man står i en sån här kö, det kan ju vara vilken kö som helst, så kan man ju bete sig vettigt. Och så kan man ju bete sig som ett praktarsle om man vill också. Och jag ska försöka bete mig som ett praktarsle nu då i kön. Då kan man ju tänka sig följande. Jag kommer fram till kassan och så börjar jag min beställning och så ringer min mobiltelefon. Det dåliga sättet att bete sig på det är att ta upp den där och så svara. Och så står man där och så... Ja, nej, men det är bra. Ja, nej, gör det själv. Så har man den här, bara kön växer bakom en. Finns säkert de som gör det, och så står man där och där. Ja, så, ja, men vi hörs på fredag. Ja, gett, hej. Så lägger på. Jaha, vad var vi? Ja, just det, vi höll på här. Ja, bla, bla, bla. Och så beställer man och sen till sist får man sin hamburgare gå. Då har man ju en rätt arg kö bakom sig, en växande kö. Va? Det finns funktioner i JavaScript som beter sig precis som en sån praktarsle. Och det är funktionen ni inte ska använda. För vad gjorde jag när jag svarade i telefonen de facto? Jo, jag stod i kön, hindrade all annan verksamhet och så tog jag upp en plats och så bara fanns jag där. Liksom. Det här kallar man blockerande kod. Jag var blockerande kod i det fallet. Alltså jag var kod som inte gjorde något vettigt och bara liksom tog upp meningslös tid. För all annan nyttig kod bakom mig som skulle kunna göra massa jobb. Okej, vad har vi för praktarslen i JavaScript då? Det ska vi kolla på. Vi går in på YouTube. Bara för att demonstrera hur totalt av ett idiotiskt det kan vara. Ready for... Nej, jag vill ha... Nu är jag besäkra så jag inte startar någonting här. Computer Science Play. Vad är vi på 2? Här är vi. Vi är live. Det här blir ju spännande i sig. Rundgång kallas det, va?
Men det är ändå intressant, för om jag rör mig här så ser vi att det rör sig. Liksom. Allting fungerar som det ska i webbläsaren just nu. Så kommer den här praktaslet kod in i bilden. Och jag gör som så här, jag skriver det direkt här uppe i URL:en så slipper jag starta inspektor nu då. Och vad menar jag då med den här praktarslet? Jo, jag gör helt enkelt en alert. Alert är ju säkert vissa av er som har stött på. Det är för att skapa en meddelandebox. Men, och det här kommer inte påverka streamen nu, det är jag ganska övertygad om, bara så att vi är medvetna om det. Men, om jag står så här nu och så pratar jag, ni ser att jag rör min hand här nu hela tiden. Och den rörs på filmen också, så startar jag alerten här. Vad hände? Jo, den här praktarslet kom in och bara, nej men nu är jag här, nu får ingenting annat hända. Det är till och med på den nivån att sidan får inte ens liksom uppdatera sig. Hade vi haft en musmarkör här som blinkar, ja det brukar man ju ha i det här sökfältet där. Den hade slutat blinka till och med. Webbläsaren kan just nu inte göra någonting överhuvudtaget på den här sidan. För den här alertrutan har blockerat kön helt och hållet. Ingenting kommer förbi. Så fort jag stänger ner den där, då märker vi att nu jäkla kunde den börja liksom komma i fatt med allting igen. Och så kunde den lösa liksom problemen. Det där är alltså typexempel på kod som man inte ska skriva. Blockerande kod. Och det är därför jag inte har sagt använd inte alert, använd inte prompt. För det är funktioner som blockerar kön, som är blockerande. Okej? Okay? Det betyder ju också att, ja men vad tusan, jag kodar Java, där man har ju 8 kasser liksom. Om jag står och svarar i den ena kassan, då kommer ju resten bara gå och ställa sig i de andra kassorna. Och så är problemet löst och så kan jag stå där och prata i telefon hur länge jag vill. Ja, men problemet är att JavaScript är lite mer, det är inte 8 kasser, det är en kassa i JavaScript. De är jäkligt duktiga på att jobba i den kassan, jag ska säga att de är snabba. Men vi har fortfarande bara en kassa, vi har bara en kö i JavaScript. Och det är därför det här blir så viktigt i JavaScript, för eftersom vi har en kö som all kod exekveras i så kan man få den här typen av blockeringar. Då kan ni se kön på det här sättet som jag har här. Jag ska rita. Så. Sådär. Här har vi kön. Så skriver ni ett program nu. Ni skriver ett program precis som ni är vana i app.js. Då kommer ert lilla program att hamna här. Längst fram i kön. Och det är det som är här längst ner i den här kön. Det är den koden här som ni kör och som exekveras just nu. Händer det andra saker så kommer de att fylla på här som legobitar här uppe. Och de här andra sakerna kommer inte att kunna exekveras förrän er kod har kört färdigt. Alltså till den är helt färdig. Då kan nästa sak köras. Jaha, vad är det här? Är det andra app.js eller andra program? Nej, det är även de här händelshanterarna, eventlyssnarna som ni har skapat. Man kan nämligen, och kan vi se ett exempel där. Titta på den här koden. Här. Här ser jättemärkligt ut vid första anblicken, för vi gör en timeout. Och så talar vi om, när timeouten går, då så ska vi konsollogga, send a message to the event queue. Och så gör vi det där efter 0 millisekunder, va? Känns ju helt befängt. Vi skapar en timeout på 0 millisekunder. Men det finns faktiskt en poäng, och man kan se den här typen av kod ganska ofta. För det som händer här är att vi skapar oss en händelsehanterare, den här. Så talar vi om för webbläsaren efter 0 millisekunder, alltså nu direkt. Ta den här koden och lägg den i kön. Då tas den här koden av webbläsaren och puttas in hit. Och här kommer det här in med varför jag säger ungefär 3 sekunder innan. För då ser ni här, va? Nu ligger det just tre gröna boxar och håller på att exekvera. Okej, den här nere, den kanske tog 2 millisekunder att exekvera. Den där kanske tog, det var en jobbig en, så den tog 50 millisekunder att exekvera. I den här är det någon jäkel som har skrivit en alert. Så det tog 8 sekunder att exekvera den där.
då blev helt plötsligt den där nollan som vi satte på timeouten, den blev nu 8 sekunder och 52 millisekunder. Eller hur? För det är först då, för när, efter 2 millisekunder så stryks den där, för då är den färdig. Sen tog det 50 millisekunder så kördes den där. Sen ytterligare 8 sekunder, för man var tvungen att vänta på att användaren skulle klicka ner alerten. Och sen kommer den upp så den kan köra vår kod. Så allting kör sin kö. Pratar vi Java, ja, då kommer ni säkert att börja prata om trådar sen. Vad är det? Jo, det är att man skapar att man har flera sådana här samtidigt, flera processer samtidigt som kan köras. Det har vi inte i JavaScript. Vi har en kömodell i JavaScript, en helt annan typ av modell. Sen kan vi på ett sätt skapa egna trådar sen. Men det blir mer avancerat och det är specialfall. Så i normalfallet så är det här som gäller. En kö och där körs all kod. Och det är väldigt, väldigt viktigt att förstå det. Samma sak här. Vi har skapat en eventlyssnare här. Och det är samma sak där. När användaren klickar på den här, då läggs den här händelshanteraren. Whoops. Där, bort, längst bak i kön. Sådär. Så det läggs i kön och så körs det i den ordning vi vill då. Eller i den ordning som webbläsaren har lagt dit i kön. Vad man inte ser i den här bilden är att mellan de här också, här och här och här och här. Här får webbläsaren en möjlighet att rendera om browser-enginen. Webbläsarens renderingsmotor, den får en möjlighet att komma in och göra justeringar om det har hänt någonting. Alltså att ni med CSS har påverkat någonting och ändrat färg på någonting, då kommer webbläsaren in här emellan och kör lite kod för det där. Så det kanske inte är i praktiken 8 sekunder och 52 millisekunder, det kanske är 8 sekunder och 54 millisekunder istället till och med. För att webbläsaren har ritat om mellan varje. Men då ser vi också här, om vi har den där alerten här på 8 sekunder. Då är det 8 sekunder. Webbläsaren kan inte ens rita om sig, för inte ens den kan liksom ta sig förbi den här kön. Den hamnar också i kön. Alla hamnar i kön. Så det är väldigt viktigt att inte skriva blockerande kod. Okej, ja, men då använder vi aldrig alert och sen är vi fine liksom. Nej. Vad händer om ni skriver while true? Till exempel. Kommer den koden att returnera någon gång om ni inte har någon break? Nej, den kommer bara ligga och snurra. Då har ni skrivit blockerande kod. Så man kan skriva blockerande kod på väldigt många olika sätt. Det kan också vara som så att ni har 85 megabyte av JSON-data som ni vill köra JSON-parse på. Och det kanske tar 8 sekunder då. Bara parsa igenom all den här JSON. Det är samma sak där, den är också blockerande. Om ni ska räkna ut Fibonacci-sekvenser, då kan man ju göra hur mycket som helst. Sådär. Räkna matematiska problem är också blockerande för att det kan ta tid. Så allting som tar tid ska man vara väldigt försiktig med i JavaScript. Och det är därför man kan se den här set timeouten ibland som jag har här. Jag ska rensa den där. Den här set timeout 0. För det, vad är det korrekta sättet om man står i en sån där kö och så kommer man fram? Ja, det är kanske att om man verkligen måste svara, vad gör man? Jo, man går, tar ett steg åt sidan och så släpper man förbi kön, va? Nu kan man inte tränga sig in här, det är lite oartigt. Så det man får göra är att gå och ställa sig sist istället. Så tar man det där telefonsamtalet. Det är ganska naturligt. Jag är på väg fram, telefonen ringer. Ta telefonen, släpper förbi, gå och ställa mig sist i den där kön. Och så kan jag prata under tiden jag kommer fram. Och sen så kan jag expediera sen. Det är det man gör med set timeout 0. Det är precis det man gör. För vad är det enda man säger? Ja, nu har jag massa kod som har tagit tid här. Det tar lång tid. Set timeout 0. Tala om för webbläsaren. Ta den där koden, skicka den längst bak. Så släpper vi förbi allting annat. Och så kan vi fortsätta köra en liten stund. Och sen kan vi köra ny timeout. Och så kommer vi längst bak. Okej? Okay. Ni med på det? Sista grejen då. Varför ska man inte använda sig av set interval? Jag sa ju att det var en dålig idé. Nej. Stängde jag den? Var jag så klantig? Det var inte bra planering. Då kör vi den här igen. Jag kan rita. Pang, pang, pang. Ja, det blev bra. Då har vi en set time. Tänk att det står set interval där istället. Och så står det 200 där. 200 millisekunder. Så var 200 millisekund ska vi göra någonting. Sen skriver vi massa kod här i. Och så tar den koden
300 millisekunder att exekvera. Det är en trea. 300. Någon som ser problem här? Det var 200 millisekunder. Nu gick det 200 millisekunder. Nu gick det 200 millisekunder till. Så var 200 millisekund så fylls det på. Och eftersom varje sån här tar 300 millisekunder att exekvera, så kommer den att hinna fylla på med fler intervall än vad den hinner bearbeta. Det här är en sån där fälla man kan råka gå i. Och det är för att de här 300 millisekunderna, alltså browsern bara, har nu gått 300 millisekunder, kastar jag dit i kön, nu har det gått 300 till, nu har det gått 300 till. En bättre modell här hade ju varit att göra så här att man låter det gå 200 millisekunder och sen kör man all koden och sen sätter man en ny timer på ytterligare 200 millisekunder i slutet av sin kod. Därav jag säger att intervall är lite farliga att använda, man bör inte använda dem. En bättre lösning på det, det är att göra det jag sa precis. Alltså sätt en timeout på 200 millisekunder. Gör det ni behöver göra. Och när ni har gjort det färdigt i den händelshanteraren på timeouten, så sätter ni en ny timeout på 200 nya millisekunder. Då kommer det att bli liksom att avståndet här är ungefär 200 millisekunder. Alltså mellan de här. Istället för att liksom, det som nu att de överlappar varandra. Hockey dock. Använd inte intervall, så kan vi väl säga då. Det är den enkla minnesregeln vad det gäller det. Ja, det här är en matig föreläsning. En extremt viktig bit är det här sista jag sa. Som jag sa i början på föreläsningen. De som förstår den här eventkön och förstår den modellen, de tenderar att också ha ganska lätt i den här kursen och kunna fokusera på rätt saker. Så underskatta inte vikten av att sätta er in i den här eventkön och hur det fungerar. Jag kommer att ha en, på nästa föreläsning så finns det en referens till en annan föreläsning om eventkön. Där den kommer jag inte ihåg vad han heter som har gjort det, men han har skrivit ett verktyg där som demar det här med eventkön på ett väldigt, väldigt pedagogiskt sätt. Yes. Okej, det finns en extension som heter Code Runner, så kör man den så ser man hur många millisekunder koden tar och exekvera. Yes, jag misstänker, jag är lite dålig på utvecklingsverktyget. Jag misstänker att ni kan hitta den typen av information antingen under performance eller audits. Någonstans kan man nog gräva fram det där också om man vill mäta just hur lång tid kod tar att köra. Att använda de här timeouten eller datumobjektet och sådär för att göra kodmätningar är dålig idé. Det finns lite andra verktyg som är inbyggda i JavaScript också för just att mäta prestanda och mäta exakt antal millisekunder. Ni kan inte riktigt göra det med timeouten för ni kan inte lita på att kön och tiderna där stämmer alla gånger. Nästa föreläsning fortsätter jag med det här. Vad jag har pratat om idag, det är synkrona anrop, det är praktasslet, alltså kod som inte släpper fram någonting annat. Och sen asynkrona kod, det är det duktiga beteendet att man ställer sig sist och sådär. Så vi kommer att prata mer om asynkron och synkrona anrop så småningom. I många fall är det ingen fara att göra synkrona anrop. Alltså det är inga problem att jag går fram till kassan och beställer min hamburgare på ett effektivt och korrekt sätt. Det är ju liksom det hela poängen och det är samma sak. Alltså viss synkron kod måste vi acceptera. Men så finns det dålig synkron kod också, svar i telefon, som vi ska undvika då. Men det kan man ofta lösa med ett asynkron modell. Gå ur kön, släpp förbi, gå in i kön. Och då ska vi titta på hur man gör det generellt sett. Det kallas också blocking eller icke-blockerande kod. Vi kommer att titta på asynkrona anrop nästa vecka. Det här som en gång i tiden kallades Ajax. Att man gjorde Ajax-anrop, XML, HTTP request och fetch. Vi kommer att fokusera ganska mycket på fetch. En metod som är lite nyare som finns inbyggd i webbläsaren. Det är hämta data från servern på ett schysst sätt. Och så kommer vi också att börja kika lite mer och djupdyka i JSON. För vi har väl, ni känner nog till JavaScript Object Notation lite sen tidigare, men vi kommer att kika lite mer på det under nästa vecka. Så det är en viktig föreläsning, det är med alla föreläsningar viktiga. Men den här veckan och nästa vecka är viktigt. Men sen kanske det droppar av lite i viktighetsgrad. Då. Nu kan ni börja jobba med övningarna. De säkert 3-4 första kan ni klara av med bara den här. Nästan alla, tror jag. Ja, nästan till alla
kan ni göra med dagens föreläsning i ryggen. Så att nu är det bara att köra på stenhårt på JavaScript-sidan. Okej, okay. Tack för idag.